Mycket har hänt under dessa veckor som deltagarna kämpat i Robinson. Nu senast så fick lag nord Fredrik, Charlotta och Simone lämna Robinson för att istället hamna i Gränslandet. Detta efter att de blev besegrade i duellerna mot gränsländarna som fick ta deras plats i lag Nord. Gränslandet är som en slags andra chans för de Robinson-deltagare som åkte ut. Och där på stranden så är tillvaron långsam och tråkig, vilket Aftonbladets kronikör Erik K. Lagnelius nu belyser. Jag har kikat igenom veckans fyra avsnitt som ligger ute på TV4 Play och de är bedövande tråkiga, skriver Lagnelius och fortsätter. Vi har stackars Alexander Strandberg, den ende som blev kvar från Gränslandet, som förgäves försöker peppa de tre utslagna, Robinson, deltagarna Fredrik Bolander, Charlotta Hedlund och Simone Sjöström. Det märks på nästan alla deltagarna att de inte är särskilt pigga på att stanna kvar i Gränslandet. Både Charlotta och Fredrik har gått i tankar om att lämna och i tisdagens avsnitt så kastade faktiskt Fredrik in handduken och lämnade programmet. Inte ens deltagarna är intresserade, hur ska då vi tittare orka bry oss? Skriver Erik K. Lagnelius i Aftonbladet. Lagnelius menar att det är dags att lägga ner Gränslandet, upplägget där en deltagare som har åkt ur Gränslandet får stanna kvar och avvakta om det kommer någon utslagen från Robinson eller inte känns bara märkligt, skriver Lagnelius och fortsätter. TV4 måste göra något åt upplägget, det blir löjligt när deltagarna får för många chanser. Det är helt enkelt dags att skrota Gränslandet.